Bara. Och sen, från vår uppväxt. Ja, vi tror det. Det här är saker som för oss är väldigt typiska för uppväxten. Peter, ska du inte ta av dina briller också? Jag ser inte ut än dem. Men det kommer, gör du inte ändå. Kan du sätta glasögonen utanpå den där? Ser ni något nu, eller? Nej. Bra. Det är verkligen inget farligt. Och så sätter du glasögonen utanpå. Jag ser lite. Nu. Ja, så. Så, då reser vi oss på ner. Så, en applåd kan vi göra. Så, kom här. Kom här till sidan. Så. Ska jag ställa mig upp? Ja. Vi ska leda er ner, så. Där är kraftigt. Ta två steg till, eller ett steg till. Ja. Här, nu står det. Inga händer mot... Du får luta dig framåt bara här. Ska vi börja med dem? Nej, vi börjar med det här som inte kommer åt. Så nu, ta Peter lite åt ditt håll, Fredrik. Ja, lite höger. Ditt höger, Peter. Så, och så går Sigge dit. Så börjar ni långsamt och framåt. Långsamt börjar dig framåt. Och så luktar ni hela tiden. Lukta. Ja. Och så ser ni om ni börjar känna någonting. Vad är det här? Ja. Vänta, nu ska vi se. Båda ska få hinna lukta. Känner ni igen vad det här är för någonting? Det luktar djur. Det luktar skinn. Ja. Det är en plint. Ja! Och då blir man ju direkt då, givetvis. Det var ju inte lukten, det var ju mer att känslan på nästippen i kombination med lukten. Ja. Men det luktar faktiskt så lite sådär, folk har... Vad har ni varit? Alltså impregnerat tonårssvett. Nu ska vi se, nästa lukta. Vi vill ge, i och med att Sigge fick rätt på den första, ge dig chansen här nu, Peter. Du kan hålla in här. Det där bör du klara. Liniment! Nej, jänka tugga mig. Ja, snabbt tog han den. Sigge får lukta också såklart. Vi får se nu. Otroligt. Vad händer när ni luktar på det här då? Det blir väldigt mycket flickmun när man tänker på. Ja. Alltså som... Vad oskönt det ser ut att dra den där masken. Man tuggar jänka. Som tuggar jänka. Ja, men på diskotek. Du får ta ut tuggummit innan. Du får ta ut det. Ja. Nu ska vi se. Nu är det den sista. Jag ger Sigge chansen här. Vad luktar du på nu? Jag stoppar upp. Ska jag göra någonting? Nej, det är här. Där är vi näsan. Låter Peter få chansen samtidigt, tycker jag, medan Sigge funderar. Men nu är den borta här. Blackjack. Mm. Sug in, Peter. Tigerbalsam. Nej. Gräs. Men det närmar sig. Lite till, lite till. Du är rätt område, Peter. Inte gräs, men... Vi rör oss i växtriket, Peter. Mm. Det är rätt. Sigge får lite chans. Det var också någonting man kunde använda. En växt man kunde använda för att ställa till det för andra med. Köttätande växter. Nej. Man kunde... Knypon! Ja! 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 Så! Det var också intressant. Ställa till det för andra. Man hade sånt kliphull. Ja, det kunde man ju köpa i hobbyäggskatalogen. Men om man hade inte pengar skulle man göra eget kliphull genom att ta dem och lägga i nacken. Men det funkar inte. Jättebesviken fortfarande.